Hej, jag heter Monica Nyman och jag har jobbat här på OST som skådespelare hemskt, hemskt länge. Och hej, jag heter Bro Boys Österlund och jag jobbar här nästan lika länge. Ja, från 83 till dags dato. 81 börjar jag. Ja, så att nästan lika länge. Och Boise, du har lite material här med dig. Ja. Vill du visa, vad har du här? No, vi har lite allt möjligt. Jag lite utgått från det när jag sökte i mina skrymslor där hemma, så har jag utgått från det att i vilka pjäser Moni och jag har varit. Och då kommer jag onekligen till en av mina första pjäser som gjordes här på OST. Det var Robin Hood, eller Hood Robin som vi kallar honom. Och här kan man se en bild av Moni och mig. Jag vet inte om den syns där. Nej, som Robin Hood och Moni som... Jag tror det är som min mamma. Ja. Jo. Men i samma pjäs så spelade hon Marion också. Så att det var liksom, och det var lite sådär... Hur ska man kasta hjärnan? Dessutom var jag ung, ganska grönskådig sen på den tiden. Men det som är roligt med det här... Robin Hood var ju liksom, det var mycket med, vi har ju massor med folk, alltså vi har ju en sån här ruta. Men där är ju, du har spelat dubbla roller. Ja. Men vad som jag tycker är det bäst roliga är det här att teaterns hela budget finns på baksidan. Det gjorde man det, det var här tiden som teatern hade problem med ekonomin. Så. Helt fantastiskt. Det hade man liksom på den här goda, början på 80-talet. Det var goda tider. Jo, det var liksom, och där som sagt, där spelade du dubbelroll. Mamma och fest med, mm. Och det var lite roligt. Hur många gånger har ni spelat ett par? Ni har säkert hunnit med det här under åren. Massor. Det där har jag inte räknat. Ja, det jag vet inte. Liksom, det finns några sådana här pjäser som har fastnat för mig som jag spelat ett par, och det Lisa Louise var en sån där som var ett spännande par där jag spelade en Stefan hette, han var polis och hon var ett offer. Lisa Louise handlar ju om kvinnomisshandel och den här polisen då föreläste om kvinnomisshandel för publiken och hemma var han ett jättemonster. Men det var vi hade ett roligt, det var ett roligt förhållande. Nej, men det var häftigt. Det var ganska häftigt. Ja, det var ganska häftigt. För att det var liksom, det gick verkligen på djupet. Mm, av ett förhållande det. Som ja. Riktigt sådär. Ja. Men hur många? Det är ju liksom... No, men det har ju alltid, Lasse och Janina var ju alltid gifta och vi var alltid gifta. Ja. Pjäs som pjäs. Det var just de här komedierna. Alla farser har vi varit gifta. Farser och komedier som vi var liksom helt... Ja, det har alltid varit så att, ja okej, det här versionen igen. Hälsa fåren i sitt nu. Ja, det är gammal, det. Ja, och sen här på senare åren så har vi ju spelat en sån här pjäs som heter 33 variationer som vi inte var ett par. Nej, där var vi inte gifta, nej, men vi hade hemskt mycket med varandra att göra. Ja, vi hade mycket med varandra att göra, det var liksom två olika tider. Men jag spelar en forskare som forskar i din musik. Ja, Beethovens musik. Så att det var ju liksom... Ja, men inte vet jag har inte liksom räknat. Det skulle vara lite roligt att veta förstås. Men sån där data, inte orkar man ju se kompet alltid. När svensk har vetat säkert. No, svensk har alltid. Man hade koll på siffror. Ja. Hur många premiärer man hade gjort och allt möjligt sånt där. Ja, precis. Ja, jag har ju några sådana här som är från 88. Vad är det här för program? Det här är Parisaliv. Ja, där var jag inte med. Och vid gränsen till Julia, där var du med i den. Ja. Det var 88 någon. Och här var jag också... Det som är roligt här... Ja, där var jag bara med Lasse till Julia, ja. Faktiskt. Men det som är roligt med det här, när jag hittar det här, så är det här. Kolla här. Vad står där då? Här står det studion. Viva. Av Andy de la Tour. Premiär den 3/2/1989. Och jag tänkte att... Jag har ingen aning om att jag har gjort en sån pjäs.
Och där är då medverkande Peter Blomberg, Arthur Rintamäki, jag, Oppe Möller, Ove Grundström, Kenne Patilana och du. Och vad är det för en pjäs? Viva. Ja, men vad var det? No, en dråplig fars som utspelar sig någonstans långt borta i en fiktig stad med militärdiktatur. På ett lyxhotell som inte längre är vad det har varit. Va? Jo. Och jag har, vi har, ja, jag har inte... vi har aldrig spelat det. Det är nej. Det är det som är så roligt. Men det står i programmet. Att vi, jag har nog sist spelat en sån där pjäs. Nej, nej. Och för jag tror att jag nämligen var tjänstledig då det här, när den här gjordes. Och jag kommer ihåg att jag läste den, men den var inte särskilt bra. Jag misstänker att den aldrig kom. För att det var Peter Snicka som skulle regissera den. Ja, men nej. Jag har inte spelat. Sen har jag blivit helt dement. Nej, det precis. Jag satt länge och funderade. Vad är det? Alltså, håller det på? Det är farligt att läsa sådana gamla saker. Började slira. Men det var lite roligt. Det är så här roligt. Så att man har ändå gjort en pjäs fast man inte har gjort den. Ja, men bra. Och det är alltid någonting. Att... Men om det var en dålig pjäs så var det inte så. Jo, det var, sen när jag liksom började tänka att ja, men vi läste det nog, men det kom aldrig till premiär. Fast jag var på programmet här så jag vet inte vad det var. Jag Peter Snickas lever inte mer så han kan man ju inte fråga. No, nej, det kan man inte, nej. Kai Niemi gjorde scenografin, eller skulle ha gjort. Men jag har nog aldrig spelat. Nej. För jag kommer ihåg att det borde blivit en turnépjäs. Men... Dolph Stula vet jag att jag spelar. Jo.